Tja-tja-bloggen. Och välkomna till den här. Till en ny vlogg här. Hej, välkomna till vlogg 48. Ja, det är jag som är Max. Och här har vi... Tja! Ebba! Jessica! Uff. Klockan är nu... Ja, tja, ni så mycket klockan. Klockan är 8:05. Ja, det är hos Danne och Mackan. Och väntar på dem. För de är inte här. Sen ska vi åka på bilträff i Norrköping. Meet of the month. Ja. Mm. Och det regnar en massa ute nu. Mm. Det blir kul. Det blir kul. Ingenting. Fuck. Keep it rolling. Keep it rolling. Okej. Okay. See you later. Tjena, Norrköping. Det levererar eller? Ja, det tycker jag. Bra eller dåligt? Hyfsad. Hyfsad, ja. Kunde varit bättre, kunde varit sämre så att säga. Ja, ja. Mm. Mm. Själva? Ja, tycker det är lite bilar men kan man ju förvänta sig efter vädret så att säga. Ja, här är inget bilar komma snart. Ja, kommer väl när som. Precis. Ja, ja. Nu blir det nog mat istället. Ska du putsa? Då är vi tillbaka igen ifrån Norrköping. Och nu kommer jag visa ett klipp från när vi håller på och lägger lite sten. Eller åtminstone börjar förbereda lite. Så vi fortsätter bara. I know by
later than to call back. I missed your call. I finally think I'm fine with that. I know it hurts when love bites back, but it's your fault. I wish you'd just accept that. And I got a better place to be, where the only focus is me. Tycker ni om videon så glöm inte att trycka på like. Det uppskattas jättemycket. Och glöm inte att följa, prenumerera. Dela videoklippen om ni tycker de är bra. Jag kommer länka våra Instagrams här nere i beskrivningen. Och sedan får ni ha det så jättebra, så hörs vi snart igen. Hejdå!